Nu är jag här tillsammans med Tobias Andersson vid polsk-belarusiska gränsen, vid gränsövergången, och vi har fått se bland annat hur de arbetar. Vi har fått se den nybyggda muren som skyddar polska gränser. Ja, Tobias, vad är dina intryck av dagen? Det är mycket intryck. Man har ju följt hemma från Sverige hur just den här platsen stormades av tusentals migranter påpushade av Belarus och andra mörkerkrafter för att storma inte bara Polen utan EU. Men där Polen höll tätt och säkrade, inte minst för svensk räkning, att det inte skedde ytterligare illegal migration in i Europa. Det här är ju ett initiativ som Polen har gjort själva, valt att stå upp för sin yttre gräns men också för EUs yttre gräns. Helt utan stöd från EU. Det är någonting man har bekostat själv. Hela den muren man har gentemot Belarus. Innan det här kom på plats, då passerade ungefär 2 miljoner människor årligen till och från mellan Polen och Belarus. Det fungerade. Men sen så skedde den här typen av terrorism gentemot EU, där Polen faktiskt stått upp för sin gräns och för EUs gräns. Och det ska de ha ett stort tack för från svensk räkning. Ja, men precis. Det var mycket kritik mot hanteringen av migrantkrisen. Det var mycket kritik riktat mot muren. Polen fick finansiera detta själv. Varför är det bra att Polen har gjort som de har gjort? Varför är det bra i så fall? Men man ska vara ärlig med att säga att de som kritiserade Polen för hur man säkrade sin gräns, det är ju de naiva personer som förhoppningsvis bara är ett fåtal i Sverige som fortfarande tror på en värld utan gränser, som genuint är av uppfattningen att vi ska stryka nationsgränser, utan här ska man få röra sig fritt och fri migration in i EU. Det spelar ingen roll, men det gör det ju faktiskt. Vi ser vilka konsekvenser det fått i Sverige, och då ska vi vara tacksamma för vad Polen har gjort för att säkra upp gränsen. För precis som gränsvakterna har sagt till oss här idag, de som kom för att komma in här, de vill inte stanna i Polen. De hade med sig kartor, det var utmärkt Tyskland eller Sverige. Det var dit de var på väg, där de faktiskt skulle kunna erhålla olika typer av bidrag och förmåner. De ville inte stanna här, de ville bara transporteras genom Polen. Vi fick höra hur en del som de hade gripit per definition trodde att de var i Tyskland när de hade passerat den polska gränsen. För det var den informationen de hade givit. Och vi har sett vilka fruktansvärda konsekvenser den okontrollerade massinvandringen har fått i Sverige. Så här har ju Polen faktiskt gjort vad de kunnat för att säkra gränsen utan att få stöd av Sverige. Trots att Sverige har kommissionärsposten i form av Ylva Johansson på det här området. Eller av EU. Det hade inte varit mer än rättvist att EU hade stöttat upp för att säkra sin yttre gräns. Det här är inte bara i Polens intresse. Det här är i hela unionens intresse. Och inte minst i Sveriges. Bör fler länder hantera detta på samma sätt? Bör man satsa mer på gränsbevakningen framöver runt om hela EU? Ja, är det enkla svaret. Det lite längre svaret är att det viktigaste är naturligtvis de yttre gränserna, precis som den som vi har här mellan Polen och Belarus. Men vad vi också hört är att så fort de har passerat gränsen, vilket sällan sker nu när muren är på plats, och det är ännu mer sällsynt att de lyckas ta sig till de bilarna som väntar på dem för vidare transport, utan gränsvakterna här är duktiga och griper dem. Ja, men om de väl hamnar i bilen, rent hypotetiskt, då körs de raka vägen till Tyskland. Och där söker de sedan asyl och erhåller de förmåner som det är förknippat med. Man vill alltså inte stanna här. Det är en systematisk människohandel som pågår. De gränsvakterna vi pratar med jobbar effektivt. Så fort man griper någon som försöker passera gränserna eller som har lyckats, då försöker man säkerställa vart de ska bli upphämtade för att sedan liksom komma åt den kedjan som finns med människohandel. Hela vägen från Mellanöstern till Tyskland och Sverige exempelvis. Och det måste vi sätta stopp för. Och då kommer det behövas även inre gränskontroller inom unionen för att säkerställa att någon enstaka person som kommer över här inte lyckas ta sig till Tyskland och sen vidare. Utan att vi faktiskt hjälps åt även inom unionen för att kontrollera och garantera våra gränser.